Vi ska tillbaka till Sverige och det ska handla om miljöfrågan och alla förpackningar. För vi svenskar bidrar till förpackningsberget med 64 kilo plast, papper, tidningar, metall och glas per person varje år. Ja, det är hisnande summor. Ja. Men det börjar faktiskt poppa upp fler och fler smarta lösningar på det här. Förpackningar som man kan äta och förpackningar som faktiskt förstör sig själva till exempel. Klart intressant. Vi ska nu till Göteborg där vi har vår reporter Anneli Jardqvist med oss på en stor framtidsmässa. Ja du, hur funkar det här med förpackningar? Hur pratar man om det där, Anneli? God morgon på er. Ja, jag står här på Svenska mässan med ett gäng förpackningar. Spännande lösningar framför mig. Bland annat den här, en självförstörande påse. Olof, du får berätta hur det funkar. Jättegärna det. Så gärna som. Jo, detta är en cementsäck som du kan slänga direkt i cementblandaren och den löses upp och gör faktiskt cementen starkare. Men en cementblandare har ju inte alla hemma. Det har vi ju inte. Då har vi andra lösningar som kan vara lite miljösmarta. Den här exempelvis, berätta. Den är också väldigt smart. Detta är en fiberkartong som kan ersätta frigolitförpackningar för att transportera fisk. Så, den är vikbar. Och tar ingen plats i transporten. Den har skikt av plast, vilket gör att den skyddar från väta. Vilket man kan en papperskartong här. Som man kan hälla vatten i. Exakt. Och det kan stå i månader. Du, sen finns det ju faktiskt ätbara förpackningar också. Det finns ett ätbart sugrör som kanske är mer en rolig grej. För en ätbar förpackning behöver ju också en förpackning. Men det är ju jättekul att kunna tänka sig att man kan ha sitt sugrör och kunna dricka sin milkshake med sugrör som smakar jordgubb. Men det är inget som kommer att finnas i butikshyllorna framöver, tror inte du? Jag tror inte i en stor utsträckning, just för att en förpackning ska ju skydda ett specifikt innehåll. Det är den primära uppgiften. Men båda de här finns redan? Ja, detta är kommersiella produkter. Och du, det här är ju också väldigt spännande. Ja. Du får berätta. En förpackning med skikt av grafen inuti. Och detta gör att den skyddar mot avlyssning. Så att du kan lägga dina bilnycklar, du kan lägga din mobil om du har känslig information. Och därmed helt hoppas vi att inga tjuvar lyssnar på det och går snabbt vidare. Exakt. Det här då? Detta är en parfymflaska som visar just hur fantastiskt visuellt förpackningsmaterial kan vara och vad man kan göra med det. Väldigt häftigt. Och betydligt mer klimatvänligt än glasförpackningarna vi har idag. Ja, man får ju hoppas att varumärkesägarna hoppar på denna trenden. För det är ju ett helt annat taktilt material också. Och känns mer hållbart. Absolut. Jättesnabbt så måste jag också bara berätta, för du berättade innan, den här taggen kan avläsa hur innehållet mår. Ja, exakt. Med kompletterande teknologi och sensorer så kan man faktiskt läsa av hur ett livsmedel mår med denna typen av tagg. Så det här med datummärkning kan bli ett minnebrott framöver? Det finns företag som absolut tittar på det. Och även just inom transporten med kylkedjor, hur mår livsmedlet under kylkedjan. Framförallt om det är väldigt känsligt mot fluktuationer i temperatur. Jättespännande. Och du sa innan, det är hållbarheten som styr väldigt mycket vad vi är intresserade av för förpackningar framöver. Jättespännande, eller vad säger ni, Jesper och Soraya? Verkligen, Anneli. Tack så mycket. Det känns som att framtiden är ljus ändå, när det kommer till förpackningar i alla fall. Jag vill ju smaka. Hon har smaka. Precis. Ja.